Tack. Hej. Jack Vegas är en man med stora drömmar. Han spelar varje dag på tips och trav. Han satsar hela lönen på ett fullblod. När han vinner nästan aldrig någonting. Jo du Jack Vegas, vart ska du åka? Vart ska du flytta när du vinner din miljon? Vad ska du göra med alla pengar? Tror du att lyckan rings ut i en penning? Jack Vegas, han har speljävulen i sig. Han måste spela på allting som finns. Om han måste sätta någonting i pant, så kan det faktiskt bli hans egen tant. Jo du Jack Vegas, vart ska du åka? Vart ska du flytta när du vinner din miljon? Vad ska du göra med alla pengar? Tror du att lyckan rings ut i en penning? Jack Vegas, han drömmer om ett lyxhus och en slitsmodell vill han också ha. Och en pool där hon kunde bada naken och en neger som serverar drinkarna. Jo du Jack Vegas, vart ska du åka? Vart ska du flytta när du vinner din miljon? Vad ska du göra med alla pengar? Tror du att lyckan rings ut i en penningpung? Arbetsveckan äntligen är över. Du har haket öppnat upp sin stora port. Och permis är och glas och glass är lagom. De festar till för livet är så kort. Det finns mycket man kan göra här i livet. Tuta skallen under armen för ett tag. Du kan spira runt och supa av i skallen. Men glöm mig bort att efter kväll kommer idag. När måndagen sedan kommer blir det jobbigt. Varför ska man hålla på och slita hund? Jag har inte något svar på denna fråga, men jag vill ta vara på varje sekund. Det finns mycket man kan göra här i livet. Sota skallen under armen för ett tag. Man kan skriva runt och supa av sig skallen, men glöm inte bort att det är kväll kommer idag. Öst idag torsdag presenteras av Studio 22.